Ben, hein. Headbutt-köp. Det är headbutt-köp. Jag vill improve, droppa åt alla för sig själv. Man är ju fattig. Headbutt-köp. Han doppar, han bottom frag. Han doppar kuken i dom. Jag lägger en flyder bara. Jag drar en pike B då. Ställa. Ingen är här då. Fan, nu pikar han CV. 1, 2, 3. Ah! Jävla sån här. Det kommer en ugg. Han går upp i hus. Han har mag 7 så det är lugnt. Kör på B. Men kan du ta han? Men hur ska jag kunna spraya när du ställer dig framför sikt? Han lägger mig. Hur ska jag kunna spraya när du står bakom mig? One B-house. Improve! Improve your gameplay! You spray like famas. Men vad gör han? Han har ju 15 skott kvar. Men han är rädd. Teckningen är bättre. Anmäl stummel i huvudet. Kom igen. Är det klart för din? Bring it on, bitch! Varför hoppar du? Du har ju jobbat like a fucking changer. Bring it on, bitch! Och vi ska bara gå och köpa in. Bring it on, bitch! Snälla, nu ska vi inte förlora 6 runder i rad och spela igen. Yeah, oh. För helvete. Nej, käften. Jag vill ha knockar. Nej, kom då.